När du sitter en imam framför dig med en turban och du vet, allt så här, imamkläder. Och han säger till dig så här, jag är utbildad imam, jag har varit imam i så här många år. Och han säger till dig, jag är homosexuell. Och det var liksom så här, okej, men då kan jag också vara liksom muslim och homosexuell. Hej och välkomna till Tänk till Talkshow som nu också finns tillgänglig som podd. Jag heter Alexander Julen Zadrozny och idag ska vi prata om hur det är att vara hbtq+ och troende. Jag tänkte om ni skulle kunna berätta kort vilken sexuell läggning ni har och vilken tro ni har. Bara för tydlighetens skull. Ja, alltså jag är inte riktigt bekväm i att ha någon etikett när det kommer till min läggning. Så jag brukar mest säga att jag är queer. Bara. Okej, varför det? Bara för att jag själv är typ fortfarande osäker och listar ut själv vad jag är attraherad av. Så. Men jag är queer och kristen, protestantisk kristen. Jag brukar generellt sett säga att jag är bi, och det jag brukar identifiera mig som. Men sen finns det ju så här underkategorier att man kan vara bisexuell, man kan vara polysexuell, pansexuell. Och skillnaden mellan dem och gränserna mellan är väldigt så här svår. Och jag vet inte egentligen om det är något specifikt där eller om det egentligen spelar roll. Så jag brukar bara säga att jag är bi för enkelhetens skull. Men det finns tillfällen att säga något annat då? Alltså det är väl mer, nej, det är mer så här akademiskt. Typ om jag tänker så här, bara, vad är jag egentligen? Men det är lätt, alltså det är lättast att säga bi. Folk fattar vad man menar. Och jag är judisk, jag är sekulär judisk. Jag är typ på samma sätt som dig. Typ. Och jag tror jättemånga är samma sätt som oss. Jag kallar mig själv queer bara. Och sen är jag döpt i en katolsk kyrka i Bolivia. Men här har vi börjat gå till en kristen kyrka. Och nu går jag inte till någon kyrka alls. Inte. Men det är inom kristendom i alla fall. Okej. Yes. Ali? Jag är homosexuell. Jag är praktiserande muslim i inriktning av shia-islam. Okej. Hur viktig är er tro för er? Är ni praktiserande? Alltså jag är inte aktiv i någon församling så som jag var i yngre dagar. På grund av saker som har hänt och sådär. Vill du berätta? Ja, nej men jag blev inte riktigt accepterad i min församling, om man säger så. Väldigt ifrågasatt. Det var många som var riktigt taskiga och sa att jag inte var välkommen och massa så. Hur reagerade du då? Alltså, jag mådde jättedåligt. Jag blev ju väldigt djupt deprimerad för att det var en sån stor konflikt. Dels inombords, men också när jag kom dit till min kyrka som jag gick i. Så här, ska jag vara här? Får jag vara här? Är det okej? Började du tvivla på din tro? Ja, Okay. Det gjorde jag också. För att andra människor fick mig att tvivla på min tro. På grund av att de ansåg att min läggning och min tro går inte ihop. Okay. Så, men vad kände du trots allt? Började du tänka i samma banor? Ett tag, ja. Absolut. Så att jag tog ju avstånd ifrån kyrkan och var så här, nej men min läggning det är en del av min identitet. Om det så är att jag får offra min tro i sådana fall så kände jag att då gjorde jag det i sådana fall. Fast sen nu på senare dagar så har jag kommit fram till att tron är en lika stor del av mig som min läggning. Okay, ja. Så det var dem det var fel på, inte mig. Jag märkte redan vid ung ålder, typ 13 då. De jag var med, alltså den församlingen, jag märkte ju redan då att nej, det är kanske är bäst om jag typ håller käften om min sexualitet. Om det är så att jag är inte straight. Men hur menar du? Var det församlingen som inte var vänliga mot hbtq+? Ja, alltså folk i församlingen. Kanske inte alla, jag kan inte dra alla över en kam. Men alltså folk, de flesta, de min mamma och pappa umgicks med, det var de som var väldigt typ så här heteronormativa och inte bara det utan väldigt typ homofobiska också. Så att jag kände, jag bara okej, shit, now we're in a conflict because jag vill tro och jag vill vara mig själv. Och sen det var det som fick mig att bara okej, men vänta, jag kanske ska borsta av min sexualitet. Okej. Och det var det som fick mig att vara så typ så här. Så tron övervägde lite nästan? Ja, typ. Alltså tron och kulturen. Och traditionen. Och det var det som fick mig att bara okej, men jag kanske inte är, jag kanske bara är hetero. Så. Okay. Jag kanske bara gillar killar. Jag är bara förvirrad. För det var det jag fick höra. Hur länge varade det här då? Det här tvivlandet? varade kanske
sen jag var typ 12 till 15 ungefär. Ja, det är ändå När en jag lång var tid 15. alltså. Ja, och när jag var 15 då var det så här, okej, men nej, nu måste jag typ acceptera. Men jag märkte typ att okej, vill jag vara med den här omgivningen, typ mina vänner som var ganska öppna, så kan inte jag vara religiös för då blir jag sned. Typ. Vill jag vara med de här religiösa människorna så kan inte jag vara queer. För då blir jag också sned. Så då fick jag välja bort min tro då. Och då var det så här, okej, jag kan inte tro på Gud typ. Kändes det som. Och det var skitjobbigt faktiskt. För jag gick emot mig själv. Alltså i båda gångerna. Ali, känner du igen dig i det här tvivlandet? Människor som har olika värderingar och kommer från olika kulturer liksom använder religionens namn. Man ser väldigt mycket så här, Isis till exempel. De använder liksom islams namn, men alltså islam står inte bakom det. Så många farsor eller morsor i arabiska länder som använder liksom religionens namn, men det handlar bara om kultur. Och, Känner du att andra har gjort det mot dig? ja, alltså Eller familj, församling har liksom lagt kulturen före religionen. Typ sådär, vad ska folk säga om oss? Vad ska de i moskén säga om mig? Och så vidare och så vidare. Så man har lagt liksom religionen åt sidan. Alltså, om du kollar på religionen så alltså, jag ser ingenstans i religionen som alltså, går emot mig. Eller så att jag inte ska vara välkommen i moskén. Eller att jag ska bli utkastad. Eller jag ska bli slagen på gatorna. Men har det aldrig funnits ett tvivel alltså? Jo, det har det. I min tro. Men inte för att jag läste någonstans i Koran. Det står liksom så här, men du får inte göra det. Eller du får inte vara homosexuell och så vidare. Det är för att människor har sagt det. Men då har de liksom blandat ihop kulturen. Eller blandat ihop deras egna värderingar. Så jag har varit ateist under ett år. Då jag absolut inte trodde på Gud. Jag hatade islam. Och sen tills jag åkte till mitt hemland och försökte få hjälp. Alltså jag åkte till Iran och till Irak och träffade olika imamer i heliga platser. För att få hjälp med att alltså bli hetero. För jag hatade mig själv och jag hatade liksom min sexualitet. Hur påverkar den här resan dig? Jättemycket faktiskt. Jättemycket. Ja, alltså det hände väldigt mycket på kort tid. Hur vände det? Det vände totalt. Alltså. Det? Jag träffade en jättegod imam. Vi satt och snackade. Jag skämdes. Jag var jätterädd. Jag trodde jag skulle bli stenad eller något sånt. För det var den bilden jag fick. Tydligen den här imamen var homosexuell. Det är så? Ja. När du sitter en imam framför dig med en turban och du vet, alltså, imamkläder. Och han säger till dig så här, nej men homosexualitet är inte fel. Jag är själv homosexuell. Jag är utbildad imam. Jag har varit imam i så här många år och så vidare och så vidare. Och han säger till dig, jag är homosexuell och så vidare. Och det var en lättnad för mig. Och det var liksom så här, okej, men då kan jag också vara liksom muslim och homosexuell. Så när jag kom hem, alltså, jag var stolt muslim och homosexuell. Och att jag Jättecoolt, verkligen. Ja, men alltså för mig, jag har haft en väldig tur att, för jag är med i judiska församlingen i Stockholm, shout out liksom. Och det är en väldigt välkomnande församling, finner jag i alla fall. Nu för tiden, vi har ju våra bin, vi har regelbundna så här, regnbågsgudstjänster till exempel, går i Pride-tågen, väldigt välkomnande. Och under hela tiden jag har varit aktiv i alla fall så har det varit så. Och jag har också haft en väldigt tur i det att jag har haft en ganska stabil, alltså så här, eller väldigt så här, stöttande hemmiljö. Alltså för mamma, så här, visst det kanske tog ett tag att vänja sig vid tanken för att jag är ändå en annan generation. Men hon var aldrig liksom emot det. Hon var mest såhär, okej, men är du säker? Men hon var aldrig så här, emot eller någonting. Men var det någonsin någon i din familj som var emot det? Ja, min pappa var Din det. pappa? Min Det pappa var skillnad på mamma och pappa? Det där. var väldigt skillnad på mamma och väldigt? pappa. Okay. Det var en väldigt skillnad på mamma och pappa. Fadern min dock är lite annorlunda för han är amerikan. Han är afroamerikan och han är kristen. Så han är inte judisk, men han är ganska så här, vad ska man säga? Han är rätt traditionell av sig och han är ganska så här, traditionellt maskulin och väldigt så här, macho och du vet med så här, könsroller att så här, män ska vara så här och så han ville att jag skulle vara i så här, militären och så massa skit liksom. Och då när jag var 16 så vi var ute och åt någon gång och så sa jag det att så här, bara, pappa jag är bi. Och då sa han bara, no, we're not having this conversation. Nej. Jag bara, jo men det har vi, för det här är vem jag är. Och han bara, no, you're not. Jag bara, jo. Och han bara vägrade ta det, liksom. Hur länge höll du på tills det... Nej, men alltså vi satt, jag kommer inte ihåg, alltså det var nog några minuter, det kändes ju som för evigt. Evigheter, ja, vilket jag tror till viss del är grundad i hans religion, men jag tror också
som Ali var inne på, att det är mycket som så här, att man blandar ihop så här religion och kultur väldigt mycket. Att så här, det är lätt att använda det som att så här, jo men kolla vad det står här, det är ju fel. Men egentligen så grundar det sig i att du har en inställning till världen som är väldigt traditionell eller väldigt konservativ. Och då, alltså steget från att ha ett väldigt så här, traditionellt konservativt tankesätt till att ha någon typ av latent homofobi eller bifobi eller liknande, tror jag är betydligt kortare än om man inte har den här väldigt traditionella. Och inte då säger, självklart är inte alla traditionalister eller konservativa liksom homofober, men jag tror att steget är kortare när man har den världssynen liksom. Och det är lite olyckligt att säga, men det där är en av de anledningarna till att jag har ingen kontakt med min far just nu. Vilket det här är en ganska stor anledning till det. För jag kände mig inte respekterad. Så var det också i min familj. Alltså tog jättelång tid att acceptera för dem, både mamma och pappa. Och alltså, det var fett svårt. Alltså, det fick mig själv att tvivla på mig själv många gånger. Och sen gick jag tillbaka till nej, jag är så här och så. Så fick jag acceptera det. Men så som du sa också, jag tror att jag har alltid sagt, och jag har alltid trott att efter det liksom att tron och din syn på religionen är liksom din syn. Ingen kan döma din syn och hur du praktiserar din religion och hur du tror. För din tro är mellan dig och Gud. Alltså jag kom ju ut i omgångar. I omgångar? Ja. Alltså, Hur menar du? Berätta. nej men så här. Jag kom ut för första gången för några av mina närmsta vänner när jag var typ 13. Det var det jobbigaste jag gjort i hela mitt liv, tror jag. Alltså jag satt verkligen där och fick inte fram ett enda ord. Alltså nej. Så fick de ju typ fiska ur mig det för att alltså några hade väl märkt eller vad man Så ska de säga. hade misstankar. Så först var det vännerna, sen var det Sen var det mina systrar och mina föräldrar. familj. Ja, exakt. Och sen Och sist? var det typ allmänheten. Eller vad man ska säga. Alltså, men vad var det för reaktioner då? Jag väntade ju några år med att berätta för församlingen. Liksom. Eller, det var inte direkt så att jag stod upp framför alla och bara hallå. Nej. Utan det var ju liksom så. Jag och en kompis gick till en av våra ungdomsledare som hade lite power eller vad man ska säga. Okay, ja. Och så fick ju hon typ säga det åt mig för att jag tyckte det var så jobbigt. Okay. Men sen så hade ju den här ungdomsledaren gått bakom min rygg och outat mig för andra. I Men min hur församling. fick du veta det här då? För att folk kom fram till mig och bara, det du håller på med är fel. Alltså kom liksom och bara, nu syndar du liksom. Det är det här. Shit, ja. Nu är du ute på hal is liksom. Fast med betydligt grövre ord, om man säger så. Alltså det Okej. var mobbning. Verkligen. Hur länge pågick det? Alltså det här pågick kanske i något år. Och sen så valde jag att lämna församlingen för att jag pallade inte mer liksom. Men om jag bollar över frågan till Ali då? Alltså min familj jag kom aldrig ut för min familj. Gjorde inte det? Nej, det spreds en bild på... jag vet inte om sådana konton finns längre. Men förut fanns det konton när man så här, la ut alltså bilder på nakna tjejer. Eller tjejer som blev, tjejer som blev våldtagna. Instagram-konton Precis. som exposed ungdomar. Ja. Så alla ungdomar liksom, hela Stockholm fick reda på att jag var homosexuell. För att på bilden så pussade jag min ex. Och sen... Alltså jag visste att, alltså jag var ju rädd att komma hem för jag visste att det var inte okej. Alltså, Vad var din reaktion alltså, när du såg det här kontot, den här bilden? Vad var det första du tänkte? Alltså panik. Alltså jag trodde det var liksom så här, men jag är föräldralös typ. Så det var första tanken. Alltså jag skulle aldrig kunna återvända hem och så. Men sen på kvällen gjorde jag det och sen blev jag liksom isolerad liksom från omvärlden. Jag hade inga sociala medier, ingen telefon, ingen dator. Men din familj såg också det? Eller? De fick veta av andra? Nej, de fick det veta av andra. Liksom. Hur reagerade de? De trodde att de var fel på mig. Alltså antingen så trodde de att vårt liv i Irak har påverkat mig psykiskt. Att det är en sjukdom, en psykisk sjukdom. Okay. Eller så är det bara en fas att jag är så här, men det är ett barn, typ, han vet vad han gör. Typ, så. Något som går över bara. Precis. Så min familj har liksom fram och tillbaka. Ibland bara, men nu är vår son hetero. Så nej, nu är han bög igen. Okay. Så ibland kunde jag liksom, när man är arg sådär, men så här, man kunde bara skrika, man bara, jag ska gifta mig med en man. Typ, så, bara för att göra dem arga. Men det var liksom så här, nej men vet du vad, när jag själv accepterade mig själv, det var då jag berättade för dem, jag är homosexuell, jag kommer gifta mig med en man, jag kommer vara muslim.
och så vidare. Och jag kommer dö som muslim. Och jag kommer inte byta mitt namn. Det var när jag blev 18 år gammal och jag flyttade hemifrån. Och hur är din relation till familjen nu? Jag har inte kontakt med mamma och pappa. Pappa har 2 år och sen mamma har varit liksom fram och tillbaka. Så jag har haft kontakt. Så jag har en supporter, liksom, en syster som supportar mig. Och sen mina andra systrar, det är liksom så här... Ja, men typ så här, du är min bror men jag accepterar inte dig. Och jag tycker det där är fint faktiskt. Jag vill inte att de ska liksom acceptera att jag är homosexuell. Jag vill inte att de ska acceptera homosexualitet. Det jag vill från mina syskon är liksom acceptera mig som en bror. Men varför är det okej med att... För att för mig faktiskt, helt ärligt, jag tycker så här... Alla får ha sin åsikt. Okay. Så länge du inte skadar andra människor. För jag tycker, med liksom församlingen och så brukar man oftast åka på allt möjligt. Skidresor, läger och liknande. Men det hände bara i församlingarna då, eller? Ja, alltså det var ju ett... Så här, nu ska ni få höra. Okej. Så här var det. Vi är redo. Min församling tillsammans med andra församlingar i Sverige som också tillhör Evangeliska Frikyrkan åkte varje år då, till ett läger i Tyskland. Och innan jag kom ut så hade jag varit på det här lägret 2 år liksom, i rad. Och tyckte att det varit liksom världens upplevelse. Så. Du längtade bara till det? Ja, Okay. Och jag hade ju då tänkt det här året när jag berättade för min ungdomsledare om min läggning. Så hade jag tänkt att jag skulle åka på det här lägret först då. Sen så kontaktade hon mig och berättade liksom att ja, men om du ska åka på det här lägret så finns det ju lite regler. Okay. Då sa hon till mig att i och med att min läggning så finns det lite speciallösningar. Så. För att vissa länder som åkte på det här lägret accepterade inte att hbtq-personer fick komma dit. Liksom. Men de sa ändå att jag var välkommen. Men att det finns människor som skulle kunna bli obekväma om jag sov i samma logement som dem. Så att då skulle de möjligtvis kunna fixa en speciallösning så att vi hbtq-personer som faktiskt fick komma sov i ett rum. Okay. Det känns ju otroligt uthängande. Ja, nej men alltså jag blev ju helt tom. Jag kände mig typ som en alien eller som någon så här. Dels så blev jag nästan så här i chock och visste inte hur jag skulle hantera det. Men de fick ju mig att känna mig jätteäcklig liksom. Och så här, som typ ett monster liksom. Jag kände mig inte mänsklig överhuvudtaget att de skulle göra en speciallösning till mig. Och jag var inte ens liksom ute för alla då eller vad man ska säga. Och mina kompisar som visste om min läggning brydde sig inte alls om jag sov i samma logement som dem eller inte. Du åkte inte? Nej, jag åkte inte. Okay. Gjorde jag inte. Jag bara kände så här, absolut inte. Men hur ser din relation idag till din tro? Så? Om någon frågar om min tro så skäms jag inte för att dela att jag är kristen och sådär. Och det är också bra att dela med sig av det för att dels andra som också är religiösa hbtqia plus-personer kan relatera. Men också för att visa att liksom, vi finns faktiskt. Alltså, man behöver inte göra ett val. Utan man kan vara både religiös och hbtqia plus-person. Men jag tror också det är typ så här, alltså, sättet folk frågar på. Ja. Spelar sån stor roll. Ja. För om någon kommer fram till mig och bara, okej, men alltså seriöst, jag vill bara lära mig. Genuint fråga. Det är okej att fråga så. Ja, då är det så här, okej. Självklart, jag kan lära dig och jag kan säga hur min perspektiv. Men om någon kommer väldigt så här hotfullt och typ så här, jag fattar verkligen, alltså så. Jag blir så här, Hur okej, reagerar men du? Vad gör du då? jag blir så här, lyssna, alltså agree with disagree, du har din tro, du kanske är ateist, jag vet inte vad, jag har min tro. Och så försöker jag liksom bara undvika, för att det är därför såna här grejer är skitviktiga. Det är därför såna här talkshows och såna här grejer som öppnar upp liksom samtalet är skitviktiga, för att det är det som kommer hjälpa. För ibland känns det som att eftersom jag är den enda i den omgivningen till exempel som är liksom queer och religiös eller troende, då använder de mig som en ordbok eller typ så här, mig som en Wikipedia. Så här,
Och det är därför det ska finnas såna här grejer, för att de ska kunna researcha och det ska kunna vara olika perspektiv, inte bara mitt perspektiv utan förstår du så att Men hur gör ni när ni tar de här fighterna där? I min erfarenhet så dyker det väldigt sällan upp. Jag vet inte om det är för att folk i allmänhet bara så här inte vet lika mycket om judendomen, för att vi är en betydligt mindre religion. Så att jag tror att så här, och nu oavsett om det är rätt eller fel, men jag tror att kopplingarna till liksom homofobi eller att folk inte riktigt fattar hur det går ihop, att folk lättare kopplar det med islam och kristendom än med judendom. Men Varför tror du så? jag tror att i och med att islam och kristendom är betydligt större religioner, i och med att... Men sen är judendomen den äldsta. Ja, jo, exakt. Och det är ju cred så här. Men jag tror att det är så här. Jag tror att i allmänhet är så här, vi i Sverige, vad är det? Vi är 20 000 judar i Sverige ungefär. Okay. Och det är inte många. Och sen även att majoriteten av judar i Sverige är ganska sekulära, många är inte ens med i någon församling. Och att det är så här, det yttrar sig typ inte i ens liv på samma sätt. Och sen så kan det också vara, gissar jag, i och med att kanske att det finns så mycket antisemitism i samhället, att man blir lite så nervös för att liksom säga vad man är. Så frågorna dyker upp mer sällan än till exempel kristendomen och islam som är liksom ändå större. Man känner förmodligen fler som är det. Det finns också kanske en större bild. Kanske om man har sett så här program från kanske så här USA där folk är betydligt mer kontroversiella. Alltså folk kanske kopplar homofobin som finns i USA i vissa kristna församlingar eller så här homofobi som finns kanske i Mellanöstern med islam. Och självklart kan man prata om hur rätt och fel det är. Men jag tror att kopplingen är starkare. Ali, finns det reaktioner från allmänheten att du är religiös och hbtq+? Det är jobbigt typ så att om jag inte var religiös, det skulle ändå vara jobbigt som homosexuell typ. Jag lever i ett väldigt normativt, heteronormativt samhälle. Det är en grej. Och sen är jag också blatte. Och sen så är jag också muslim. Men vad får du för kommentarer? Alltså från svenskar så får jag alltid så här, då är det mycket så här islamofobiska kommentarer. Alltså det är så här, de frågar inte, som du sa, det är bra om de kommer och frågar dig. Vissa frågar inte, de har så påstående, bara, ska du inte kastas från någon byggnad i Syrien eller? Okay. Vissa är så här, men det är så här jätte så här islamofobiska kommentarer typ. Men varierar det? För du sa nyss, det här var vad svenskar sa. Det är vad svenskar säger. Sen av muslimerna, det är liksom mycket så här... Då de säger att jag inte är muslim och att jag har gått ur religionen och att jag ändrar på Guds ord. Och för mig, Koranen kom ner till människan för 1400 år sedan. Och Koranen är gjord för alla tider, för alla människor. Jag skulle aldrig kunna säga att jag vill ändra saker i Koranen. Den sista biten, det är blatte-samhället och där det är väldigt mycket... Ja, men vet, man är inte så här riktigt blatte. Man har väl så här långt örhänge, man har inte samma stil och så vidare. Och så vidare. Så det är det de reagerar på, mer liksom det yttre? Precis. Okay. Det är alltid det yttre. Jätteintressant här. Men om vi backar bandet lite. Så i nästan alla religiösa texter finns det delar som handlar om att kvinnan och mannen skulle vara skapta för varandra. Och att sex är främst till för att skapa barn. Så vad är era tankar kring det? Alltså, när de här texterna skrevs, det var väldigt länge sedan. 1500 år sedan, 2500 år sedan, 3500 år sedan, extremt länge sedan. Samhället har förändrats. Ja, och det var ju så samhället var då. Men nu, vi lever så långt efter med helt andra värderingar. Det är så mycket som har hänt. Vi har insett så mycket. Nu finns det mänskliga rättigheter, det fanns det ju inte på den tiden. För det säger man ju också i alla religioner. Så här, Gud har skapat människan och Gud älskar ju alla. Liksom. Och i och med det så har jag väldigt svårt att se att Gud skulle liksom ha skapat en så som man är, gay eller bi eller vad man än är, och skulle ha något emot den. Det var så man såg på det då, men nu det har ändrats så mycket och vi lever på ett så helt annat sätt. Det har förändrats. Men Andrea, vad tänker du då? man tolkar ju liksom de heliga skrifter som man tolkar det själv. Liksom. Och min församling då tolkar det väldigt liksom så att det är så det ska vara. Punkt. Okay. Kvinnorna ska bara finnas för att producera barn. Punkt. Väldigt ordagrant. Liksom. Ja. Så då fick jag för mig att det var den tolkningen jag behövde ha. Men efter flera typ så här, krig med mig själv och typ så här, jag var typ den enda som vägledde mig själv. Det var det som var skitkonstigt. För jag var den enda som vägledde mig själv. Hade jag haft någon som typ så här, hade hjälpt mig så hade det varit lättare. Men
efter en stund så insåg jag typ att okej, men det finns alltså verser, eller vad heter det? Det finns liksom skrifter där det står att Gud älskar alla och du ska också älska alla oavsett liksom så. Jag läser ju Bibeln på spanska, så jag vet inte exakt hur det står på svenska. Men så det var ju det som fick mig att känna mig trygg. Så jag typ kollar inte liksom så. Jag tolkar det på mitt eget sätt och jag liksom, så som du säger, jag tror inte liksom Gud skulle ha skapat mig om han hade typ exkluderat mig så. En sista fråga. Jag undrar, har ni några råd till de som tittar eller lyssnar som själva är religiösa och hbtq+, men inte vågat komma ut än? Det är så här, man får välja sina strider blir det så här. Ibland får man bara stänga ut människor och tänka så här att nej, nu gör jag det som är bäst för mig själv liksom. Ja, jag tycker också typ så här att det är viktigt att ha i baktanken även om det är skitsvårt ibland. Du får tro på vad du vill. Du praktiserar hur du vill. Du bestämmer vem du är. Ingen kan säga till dig din sexualitet är fel. Ingen kan säga till dig bara för att du är så här, det är fel. Ingen kan säga till dig du kan inte vara religiös och homosexuell eller hbtqia+. Ingen kan göra det för det är liksom du. Alltså, det är din identitet och ingen kan ändra din identitet. Ingen kan ta den ifrån dig. Nej. Snyggt. Adam, Ali, har du några korta tankar? Ja, jag vill också poängtera. Jag håller med dels det som både Ellen och Andrea sa. Men jag vill även trycka på att, så här, som Andrea var inne på tidigare också, att alltså, relationen som du har med Gud, det är bara din och Gud. Att ingen annan kan komma och säga till dig vad Gud tycker. För att ultimately så är vi alla människor. Och ingen vet ju hur Gud tänker. Så hur din relation med din Gud ser ut, det är helt upp till dig. Och vad du liksom känner att du är bekväm med i det. Låt ingen annan säga det. Snyggt. Ali? Bara typ, glöm inte att Gud är störst. Och att det är bara Gud som kan döma en. Och ingen människa kan stå vid Guds sida. Bara Gud dömer dig. Alltså man är aldrig ensam. Nej. Även om det känns som att en är helt ensammast i hela världen och bara den enda som är i den här situationen. Alltså titta på oss. Ja, precis. Liksom. Vi är exempel på Verkligen. att man inte är ensam. Verkligen. Alltså, tack så mycket för att ni kom hit och delade med er. Tack för att du fick Tack. Grymt. Och tack till er som har tittat eller lyssnat. Glöm inte att prenumerera på Tänk till så ni inte missar våra andra avsnitt. Och vill du bara lyssna, ja, då hittar du oss där poddar finns. Ha det bra. Hej då!